150 kanske. 150 000? Har du undrat hur du lättast skadar dina dyra fälgar och vilka fälgrengöringsprodukter du borde köpa? Då är det här videon för dig. På Elmia hittade jag rekond- och fälgexperten Robert som med 20 års erfarenhet och tusentals detailade bilar i bagaget både gav värdefulla fälgtips men också svarade på frågan: bör du verkligen använda billiga Biltema-produkter till dina 150 000 kronors fälgar? Som sagt, vi har testat jag har testat en massa fälgrengöringsmedel. Jag står här nu, jag har en RS6 själv. Den är tyvärr inte riktigt lika påkostad och fin som den här, även om jag är jäkligt nöjd. Så man får ju lite ha begär här. Men samtidigt får jag får det där löser vi. det gör det, det är inga problem. Men jag får lite ångest också av att se sådana här stora fina fälgar. Jag visade när jag försökte lappa ihop mina med Biltema-produkter. Det gick, men man ska ju förhoppningsvis inte skada fälgarna. Och det är det jag ville prata med dig om här. Nej, precis. Tvätta och rengöra fälgar. Ja. Om vi går bort här, ni har ju en jäkla massa modeller. Ja, Och utbudet idag, alltså fälgutbudet idag är ju från topp till tå. Det finns ju det finns hur mycket som helst. allt. 1000 kronor fälgen tror jag nog att man kan hitta en idag. Ja, trots lite inflation då, men det går att hitta väldigt billigt och det går ju att spesa upp det till... Alltså, maxspesar man en sån här så kanske du kan landa på ett set hjul för 150 kanske. 150 000? Sen går det ju att göra ännu värre. Börjar vi blanda in kolfiber och magnesium, då pratar vi ju holy crap! 400, 500, 600 000. Okej, det är ganska sjuka pengar. Och då, jag tänker så här, det är ångest då såklart att skada fälgarna om man är ute och kör trottoarkanter och sånt. Ja. Men alltså även bilvårdsmässigt. Hur gör man när man ska rengöra såna här svindyra och delikata fälgar? Måste man bara köpa produkter för 300-400 spänn flaskan och stå med vita handskar liksom? Eller vad är dina tips? Nej, jag tycker ju inte det. Alltså, kan man köra Biltema? Absolut. Ja. Ja, men min bild av allting i detailingbranschen är att det har blivit mer och mer coola flaskor, balla triggersprutor och saker som gör att det säljer. Och all cred till alla de bolagen som gör det. Jag är så imponerad. Det är så grymt att sälja så mycket kem tack vare att man brandar ett märke på ett maxat sätt. Ja. Sen får man ju kanske inte glömma bort att nu kanske jag kommer svära lite i kyrkan här, men de flesta produkter kommer ju i princip från samma kran. Det är bara tappa ut, brand om. Lite olika dofter, lite olika färger. Exakt. Och det går ju, de essenserna kan du lägga in. Jag vill att min produkt ska vara blå. Jag vill att min produkt ska vara grön. Rosa. Den ska lukta jänka. Den ska lukta rengöringsmedel. Alla de där grejerna. 3 tips när man ska rengöra liksom alla fälgar givetvis, men riktigt påkostad också för att vara säker. Har du några typiska tips som kan vara bra att tänka på? Det absolut första tipset som gäller egentligen alla grejer som har med en bil att göra när man ska tvätta den. Ha den inte varm. Nej, just det. Och du kan stå i solen, men det får inte hinna bli varmt och du får inte snabbtorka det, för då kan det bli saker som kan göra att det ser tråkigt ut. Om man tar den här fälgen till exempel. Här borta, ja. Det är motsvarande som är på RS6, eller? Ja, fast i silver. Ja, precis. De flesta fälgar bygger ju på samma sätt. Vi har aluminium i grundmaterial. Polerat eller borstat som den här är, eller vad man nu vill ha för finish på den. Och sen ligger det ju klarlack på. Och klarlack är det ju på den också. Och på den. Och det är det ju på bakskärmen på din. På den raggarbilen så låter det också klarlack. Förmodligen. Och med det menar jag att du tvättar ju klarlacken. Det är ju den du vill ha ren. Ja, just det. Och därför är det ju inte så petigt med vad man har för grejer. Nej. Och man kan ju ta det till liksom next level hela tiden. Folk säger så här, men det är livsfarligt, man kan inte tvätta fälgarna med bensin. Nej. Eller? Många har inte spilt bensin på sin bakskärm. Exakt, det är lagt där också. Vad händer då? Ingenting. Nej. Det är bara liksom, så är det borta.
Sen kanske jag inte ska rekommendera att man ska ha bensin, men du förstår att jag vill komma. Klarlacken såklart. är väldigt tålig. Såklart. När det blir så här, Ja, här har vi krom, va? när det enbart är rå aluminium som är uppolerad, då är det lite viktigare att vara mer försiktig. Ja, precis. Här, inga syror. Det är dags för fälgsyra. Tjena Martin. Ja, det här var starkt. Jesus. Åh gud. Jag sticker i halsen. Alltså det här är starkt. Använd inte det här om ni inte har extremt bra ventilation eller förslagsvis alltid en andningsmask. Nej, exakt. Ingen syra. Och det är ju det klassiska när du köper fälgrengöring, att så här syrefritt. Så det är en väldigt viktig del att tänka på då, som sagt, ifall det är uppolerat. Har du ingen klarlack, då är det mer scary att tvätta grejerna. Just det. Men om du köper produkter från Biltema eller om du blandar hemma, det spelar inte så stor roll. Nej. Har du, sista fråga, har du någon bilvårdsprodukt eller bilvårdsbrand som är liksom favorit? Eller är du så här, jag tar lite vad som är till Ta hands? lite vad som funkar. Ja. Jag är ju... Nej. Det finns så många grejer. Jag tycker att den ena ger mer flammighet än den andra. Och ta bort fingeravtryck med speciella detailingprylar. Ja, visst. Men det funkar ju med mikrofiber och lite ånga eller lite saliv också. Så att det viktiga är få bort partiklar från grejerna. Ja, det är precis. A och O. Ja. Och det är många som inte tänker på det med snöborstar om man får flika in det på en bil. Ja, men jag brukar säga det så här, det spelar egentligen ingen roll vilket medel du har. Kör du inte mekaniskt så kan du nästan skita i vilket medel du har. Ja. Att fan arbeta upp det, men ha ordentligt med... Och använd aldrig mekanisk nötning på någonting som är skitigt. Nej. Först bort med partiklar, om det är grus eller om det är vad det må vara. Så bort med partiklarna innan man rör grejerna. Precis. Ja, men grymt. Okej, om man är intresserad av rotiformfälgar, hur går man tillväga då? Då går man in hos oss, vevo.se. Ja. Eller mejlar eller skriver på Instagram eller på Facebook. Grymt. Det finns på de flesta sådana här plattformar. Ja, men det är grymt. Och då vet man, om man då lägger 150 tuss på en fälg så kan man i alla fall spara igen lite på fälgrengöringsmedlen. Det går att köra med Biltemas och andra billiga produkter. Det gör det. Grymt! Stort tack! Tack så jättemycket. Kul att träffas. Detsamma. Och ni vet vad som gäller. Häng kvar på kanalen och skriv nu i kommentarerna vad ni tycker om det här. Vad tvättar ni era fälgar med? Och vad vill ni se för fälgrengöringsmedel testade på Pitstop? Så ses vi i nästa video. Ha det bäst! Tja!